Han gick med Ljungskile, spelaren ligger kvar inne i straffområdet. Är det Hopkins? Nej, det är inte. Ajajaj, han har riktigt ont i benet. Då kan ju Ljungskile välja att slå ut bollen här faktiskt. Det är, för det är de som har den. Det är Kittich. Men där är David Johannesson. Och Tranberg bryter. En bra brytning av Tranberg. Hammarby har en liten möjlighet att få ett kryss i matchen. Ja, nu har man äntligen skickat upp Max von Schleberger på topp. Att lyfta, och det är framförallt målskyttet framåt. Det var också riktigt starkt gjort av Lerna att komma fram och nicka in den. Men man kan märka sig de situationerna. Det är inte jättemycket folk på Gamla Ullevi den här kvällen, det är det inte. Men den där sektionen...